alla andra de har en eller två grenar bara. Men jag ställer upp i 7 stycken i allmänhet. Jag tävlar nu i 90-årsklassen och jag ska hålla på så länge jag någonsin kan. Så får vi se hur länge livet lever överhuvudtaget. Jag har stått en volt egentligen, men det gör jag inte.